Den där pyramiden eller vad det är? Ja. Mm. Finns det någon ingång till den? Vi tänkte inte på det. Ja. Ja, kanske det, ja. Ja, men det fanns ju en underjordisk... Ja, det var något... Vi kom aldrig så långt, inte jag i alla fall. Ulla Emira är där inne förlammade. Åh, stackars. Vilket bra tips! De borde ju Mira finna... Men tror du om Ulla då? Tror du att... Ja, hon kanske också är där inne. Tack snälla Björn! Toppen! Ja. Nu ska vi skriva... Jättebra hejdå. Tips! Ha det bra, hej då! Hej då! Nu ska vi se, det var någon mer som ringde. Ja, hallå? Hallå? Vem är det som pratar nu? Johanna. Johanna, hej Johanna. Var ringer du från? Linköping. Linköping. Det är Östergötland. Ja. Ja, elementärt, min kära Johanna. Vad har du att tillägga i denna fråga? Jo, jag tror att hattar med lam betyder att det är folk med hattar som har rövat bort både Mira och Ulla. Och att man känner igen dem genom lam, så att man vet inte vad lam betyder. Men när man ser dem så vet man, aha, det där är lam. Aha, man bara förstår. Det är lam. Ja. Hur då? Hur ser man det? Hur? Men det kan vara någonting på hatten eller någonting. Som en fjäder eller? Ja. Aha, men fjäder? Var fick du det ifrån? Men det kanske är någon rymdfågel eller någonting. Jag vet inte. Någon lam som flyger omkring. Alltså på själva, nu ska vi säga, på själva hatten så sitter det någonting. En fjäder eller någonting. Någonting som är lam alltså. Ja. Kanske att det står lam på hatten. Ja. Ja. Men du, den där Plurokan, han pratade om att det är därför vi skulle åka till Filioni, för att de visste om hattparader. Ja, precis. Det Filioni. Men det här med ljuset, att man ska se ljuset. Men Plurokan såg ju med ljuset och Mira lämnade ju ficklampa. Ja. Det är Miras ficklampa jag skriver. Ja, men det är kanske någonting, att de har hattar som har lam, men man måste ha ljuset. Så man det kanske blir rädda för det. Det kanske själv blir det som jättebra. Tack, tack Johanna. Underbart. Ja. Nu har vi två ledtrådar. Så larm. Du ringde på nytt. Hallå. Hej. Hej, vem är det nu som ringer? Victoria. Hej Victoria. Hey. Välkommen till Deckarmötet. Var ringer du ifrån? Övertorneå. Norrbotten? Ja. Ja. Kära Victoria, har du någonting att tillägga? Ja, jag tror att hattar med lam, det betyder hattar med lampor. Ah! Men nu! Lampor, det... Mira skrev ju bara hattar med lam. Hur har du fått det till lampor? Ja, men hon hann väl inte skriva färdigt. Och sen så är det ju så att det finns inte speciellt många ord som börjar på lam. Jo då. Lampell. Lamadjur. Mm. Inte så många just. Nej. Men det. Mm. Okej, lampor. Det är såna, kan det vara såna som ni har uppe i Norrbotten, såna gruvlampor? Nej. Nej, jag tror det är mer såna här som man skruvar fast i en taklampa eller något sånt. De har idéer så här, boing. Jo, men vänta. Plutokan sa ju att vi skulle se ljuset. Ja. Men det var ficklampan. Men det kanske är en hatt... En lampa! Ja, det är ljus, ja. Det är ju... Just det. Ljushuvud. Och så det här med att vi inte visste att vi skulle tänka på det vi inte hade. Och det vi hade var ju lam. Men det vi inte hade var ju por. Ja. Vi ska tänka på por. Ja, lampor. Ja, det är klart att... Har du skrivit? Jag har skrivit lampor. Por skriver jag här nu. Det är en fråga om att tänka på det vi inte har. Vilket himla bra tips. Ja. Nu är det nästan fullt. Ja, nu är det fullt i skallen. Hörrni, jag föreslår... Skulle du vilja se lite film med oss här? Ja. Ja, bra. Vi ska alltså samla oss nu. Nu har vi en massa instoppat i själva... vi ska bearbeta detta. Vi ska låta tiden gå. Jag föreslår en film. Hörrni, låt oss... Ja, och så får hjärnan arbeta på egen hand. Samtidigt som vi... Ska vi se. Just precis. Så. Medan hjärnan distraheras av snobben så kan den säkert bearbeta det material vi har fått av Johanna med flera och så kommer det växa fram slutsatser. Okej, då hänger vi oss nu här. Nu ska vi se. Aha. Vid den årliga juniorolympiaden blir Carl uppmanad att ställa upp som skolans representant i tiokampen. Han sätter igång med ett hårt träningsprogram och drömmer förstås om att vinna. Ända tills han ser sina tuffa motståndare.
Det låter väl bra, eller hur? Ja. Vi räknar ner. 4, 3, 2, 1, 0! Det är en väldigt fin maskin det här, inte sant? Fantastiskt. Jag har faktiskt byggt en sån här på 60-talet. Det var Hinken och jag, Gubbängen, du vet. Vi tog en gammal oljetunna. Så jag kan de här så... Sådär. Oj. Titta. Tänk att Irina satt här inne i nästan 40 år. Ja. Hon har verkligen återhämtat sig snabbt. Remarkabel ung dam, din Irina. Ja, visst är hon. Tänk att... frivilligt ge sig ut mot stjärnorna och vet att om man någonsin kommer tillbaka så kan det ha gått tusentals år. Men vad som finns här inne? Vad skulle hon underhålla sig med? Bara den här. Vad är det där? Bibeln? Nej. Det kan vara någon slags manual på ryska. Vi ser att man inte kan läsa. Ja, men det kanske du kan. Jag menar, om Irina kunde läsa svenska i sanningsparkulatorn, då kanske du kan läsa ryska. Oh. Tycker du jag ska prova? Ja, gör det. Jag går i ordning för nedstrålning. Det ska bli intressant att få reda på vad Irina hade för instruktioner inför resan. Säkerhetsrutiner, strålskydd, förtroendeskapande åtgärder i möten med andra kulturer. Det var ju det som var Irinas specialitet i Stjärnstaden. När du möter främmande rymdfarare, utse den individ som är... Det var sant.